Hallå där ute i Youtube. Det är jag som är glad och sur för att jag kan vara glad och sur. Välkomna tillbaka till ännu ett avsnitt av min vlogg. Och det här avsnittet är det första avsnittet jag spelar in i min egna bostad. Nu är jag här, har jag tänkt. Och det känns fantastiskt. Alltså, det är så underbart att äntligen vara här. Och jag har nästan kommit helt i ordning. Det är bara lite till som ska fixas. Sen så. Sen är det bara att glida vidare. Men eh, det var ett tag sedan som vi såg senast och det är ju helt enkelt för att det har varit väldigt mycket med flytten och dylikt. Och eh, hela liksom förra veckan. Det var så mycket med flytten och så så att <går> jag helt enkelt inte haft tid slash ork att göra det. <går> att spela in då alltså. Ör. Man har varit helt slut här uppe. Det man Alltså om jag säger att jag ska flytta, då kanske någon tänker. Ja visst, packa ner allt i en flyttlåda, köra hit, packa upp allt färdigt. Nej, inte riktigt. Det är väldigt mycket mer som ska fixas. Så ja, man har varit rätt körd i huvudet. Och är det lite fortfarande faktiskt. Men jag är här och det är helt fantastiskt. Äntligen liksom. Och eh, liksom det roliga är att visst nu är själva flytten färdig. Men eh, hela maj kommer vara rätt hektisk ändå. I alla fall helgerna. Liksom förra förra helgen. Alltså helgen som precis var det vill säga. Då flyttar jag. Helgen som kommer. Så får jag gäster. Helgen efter det ska jag ner till Hässleholm och, och gå på ett kalas där. Och sen helgen efter det igen så är det Pride i Halmstad då jag också får gäster. Åh <här> oh, <herre> jävlar. <här> det är så mycket i maj. Åh oh, jag orkar inte. Och det roliga är att jag är inte ens 100 procent färdig med flytten än egentligen. Det sa jag lite till grejer och hämta in hos min låtsasfarsa i huset bredvid och det så har jag lite kvar att göra här. Mm. Så men så ja äh, vad var det tänkt på. Jo, Let's place äh, Jag kommer snart att äh, ladda upp en video där jag helt enkelt vad jag gjort och tagit bilder på boxarten och lite sånt ifrån de spelen jag tänkte göra under 2015. Och eh, sen kan det ju vara så att något spel kan faller bort på grund av någonting eller något annat tillkommer eller så. Men en preliminär lista över Let's Plays under 2015. Och eh, just detta året så vet jag inte hur det kommer vara med tiden men jag kommer att spela in det, är inte det jag menar. Men. Nej. Nej, så den släpps snart så ni får snart reda på det. Nej. Men alltså. Flyttat hemifrån. En sådan fantastisk känsla. Ja, det Jag saknar ord liksom för det är så härligt. Nej. Så. Eh... Well. Helt enkelt väldigt kort vlogg idag. Men som sagt, det står, still, det står helt still här uppe. För att det har verkligen sugit musten ur en det här med flytten så. Nej, det alltså det är helt tomt här inne just nu. <står>, står helt och hållet stilla. Plus att förutom att jag faktiskt är här i egna bostaden och lever här nu så har det inte typ hänt något särskilt speciellt egentligen. Jag gjorde en sex mail lång roadtrip med min moppe uppe. Det var spännande. Ja, ja, men nej, kort vlogg idag. Jag vill berätta att jag fortfarande lever och frodas i min nya bostad. Jag, jag har flyttat nu och jag kommer inom en väldigt snart framtid att påbörja min nästa Let's play. Så det, det, det ser jag fram emot. Det kommer bli skoj. Så ja. Kort vlogg idag som sagt. Men så går det när det står 100% still här. Så ja. Nej, jag har inte mer att tillägga just nu i alla fall. Så vi ses i nästa vlogg. Det här är Glad och sur som säger tack för att ni har tittat. Hejdå. Bye!